Ja. Kära farbror Greger, det är en stor dag idag. Du fyller 75 år. Ja. Och vi har samlats här, alla dina nära och kära. Ja, jag säger vi, för jag tror jag kan göra mig till tolk för alla dina släktingar som är här ikväll. Ja, Greger, du har ett långt liv att se tillbaka på. Jag ska inte trötta ut någon med att tala om det. Det gör du ju så bra själv. Men jag tror inte att jag säger för mycket när jag konstaterar att det är med tillförsikt som vi ser på framtiden. Ja, när vi kan konstatera att nu är det ta med fan inte långt kvar, grejerna. Uppriktigt sagt, Greger, så är vi så jävla trötta på dig. På alla dina hundar som skiter överallt. Och ditt tjat om dina prostatabesvär. Och alla dina oäkta barn som ringer och hotar oss om arvet hela tiden. Va? Och Greger, dina jävla krigsminnen, Greger. Ja, det minns jag, som igår. Vi vet att det var 35 grader kallt i tältet 1940. Jag ska ta och sluta här, Greger. Det borde du också göra förresten. Men då ska jag ta tillfället i akt att läsa några rader av Nils Ferlin som jag tycker kunde passa i sammanhanget. Jag har ingenting alls här i världen att vinna, och snart i min grop skola maskarna finna att jag är ganska mager om bena, till lika om armar och hals. Skål, Greger! Hej, det är finns på flaska också. Hej! Har ni soppa på matsedeln? Nej, den har jag torkat bort. Serverar ni krabbor? Nej, vi serverar vem som helst. Har ni vildan? Nej, vi har en tam, vi kan reta upp den lite. Förlåt, kan vi beställa vin? Ja, rött eller vitt? Ja, det spelar ingen roll, för jag är färgblind. Men vad gör ni? Askar ni i sockerskålen? Förlåt, jag trodde det var gräddkannan. Och hoppsa, vilken ful kock ni har här. Nej, men det är min bror. Oj, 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 jag såg inte likheten på en gång. Nej, den här soppan smakar inte alls som den som ni serverade för 14 dagar sedan. Men det är ju samma soppa. Ursäkta, den där salladen, är inte den för två personer? Jo, visst är det. Men det är ju bara en snigel i. Världen runt, på berg- och dalbana kan man säga. Handen på hjärtat, vilken är den läskigaste berg- och dalbanan? Ja, det är svårt att säga. Alltså, det är alltså, man får ju bli en subjektiv bedömning. Ja, ja, en vetenskapligt grundad bedömning tar ju väldigt lång tid i anspråk. Ja. Och på tv ska ju allting gå så fort. Ja, och, men, vilken är den läskigaste berg- och dalbanan då, som du tycker? En personlig subjektiv bedömning då. Mm. Det är ju så att varje berg- och dalbana har ju sin egen charm och sin egen karaktär. Värsting berg- och dalbanan, vilken är det? Om jag ska våga mig på en generalisering då. Gör det gärna, gör det. En subjektiv. En... Jag vet inte. Tokyo. Seppuku 2000 i Tokyo. Seppuku 2000. Det är det värsta jag har varit med om. Seppuku 2000 i Tokyo. Nisse, titta in i kameran och berätta för svenska folket. Hur kändes det att åka i Seppuku 2000 i Tokyo? Ja, jag vet inte. Ja, det är 90 grader. Ja. Rakt upp i helvetet. Solen står i zenit. En kvinna som skriker. Rakt ner i vattengraven. Skruvformation. En man som får en uppkastning. Rakt upp igen. Nackhåret slits. Inälvorna, G-kraften. Trycken av fruktansvärt. Man får upp allt. 378 meter rakt upp i luften. Det blir alldeles tyst. En mås. Ett måsskri hörs. En bil.
åker ut med gatan. En nunna kommer för sent till ett möte. Och så, rakt ner och alla skriker. Seppuku! Rakt ner i marken och alla dör. Och det blir massa blod. Fruktansvärt. Alla dör? Ja, värsta jag har varit med om. Är det här sant, Nisse? Nej, det är lite ljug också. Du har väl aldrig åkt bergochdalbana? Jo, jag... Amen. Nej, jag tycker det verkar lite läskigt. Pucko 93. Hej och välkomna till Berns. Idag är det måndag, igår var det söndag, då var det Lucia. Så jag hoppas att ni är pigga. Lite pigga i alla fall, eftersom det här är sista programmet för säsongen. Så vi har laddat lite extra, skulle man kunna säga. Ja, det har inte bara varit Lucia, det har varit Nobelfest. Det har varit mycket nu i sista tiden. Vad gör du här? Vad gör du? Här hos Off Ung. Hej, välkomna till direkt från Barns, direkt från Berns. Och det har varit i måndag idag. Det var söndag igår, vad vill du säga? Och sen på lördagen var innan söndag, och sen innan dess var det fredag. Och sen onsdag och tisdag. Så, sitt här du. Så, hur känns det? Oh då, sparkar lite. Gör han. En sån liten rackare, va? Ja, ska vi se beställa? Ja, tack. En flaska rödvin, tack. Bardolino. Bardolino. Mineralvatten till mig, tack. Och vatten till fröken. Ja, tack. Frun. Ja. Jag går och ringer farmor. Ja. Hon är så rädd att det inte ska bli en pojke. Ja, jag beställer mat. Ja, gör det. De ser. Ja. Sitter lite hårt med rackaren. Vatten! Ja, vatten! Vatten! Här kom vattnet, här så. Varsågoda. Det... Åh, jag drar ut den. Jag ska dra ut den. Andas. Ja, du måste få ett kork igen, men kan andas. Så att... Andas. Ja. Så, jag tar det lugnt. Ut den. Jag ska dra ut den. Det kommer. Jag ska själva lite. Så ja, här. Nu så. Varsågoda, så. Hur ska jag någonsin kunna tacka? Ja, men det var mitt jobb, det var hej! Vill du dansa? Nej, va? Eller? Ska vi sätta oss och prata lite bara? Det är den typen. Ska vi gå hem till mig direkt? Nej, men det är okej. Jag gillar dig. Ja, men... Va? Ja, jag tycker du... Ja. Vadå? Nej, nu brinner det här så ut och all...